bara drömmar under skåpan. Det går av. Det blir knepigt att se om det går av i det här. Ja, det är det. Det är som att han fyller ju ganska duktigt efter sig. Ja, ja, då sprutar du ju vilt. Men som där liksom, det var ju bara tur att jag såg det. Ja, det är det.